välkommen till denna recensionsvideo. Idag så tänkte jag att jag skulle recensera den här yogamattan från Lululemon. Det är deras nya Take Form yogamatta. Och jag tänkte försöka göra det i en video med ljud så att ni får se exakt vad jag tycker. Jag tänkte också jämföra lite med den här Liveform yogamattan och Manduka Pro yogamattan som jag har, som ska vara 2 stycken toppmattor ute på marknaden. Det här är ju min absoluta favorit som jag använder nästan hela tiden. Jag har en i svart också som jag har i min sommarstuga där jag brukar spela in videos. Så vi får se. Den här då är köpt i rosa och jag fick den igår kväll. Så jag tänkte att jag skulle passa på att öppna den tillsammans med er och se vad jag tycker om den. Och så får vi hoppas att den är i rosa också, för när jag beställde så fanns den inte rosa och sen så helt plötsligt dök det upp en rosa och då fick vi tag på den. Så jag öppnar och ser helt enkelt och så tänkte jag att jag skulle testa den nu då. Så får vi se direkt efteråt också vad jag tycker. Vi kör igång! Jag gillar ju Lululemons yogabyxor väldigt mycket. Men jag har inte så mycket annat ifrån dem. Jag har en yogatopp, jag har de här yogatightsen. Så det ska bli kul att testa någonting annat ifrån dem. Men jag har ju hört väldigt mycket bra om dem och när jag sökte runt efter just yogamattor så var ju det här en av toppmattorna. Vi får se. Jag vill försöka öppna försiktigt så man inte råkar sönder den första man gör. Bra intäcke. Det ser ut att vara i rosa i alla fall. Så, slänger den här lite åt sidan. Den är inpackad med papper på sig som jag antar är för att den inte ska skadas av kartongen. Någonting som yogamattor brukar ha när de har legat väldigt länge ihoprullade är ju att de vecklar ut sig lite på kanterna. Så vi får se ifall den här gör det. Någonting som det stod om den här yogamattan också väldigt mycket som jag upplever nu, det är ju att den luktar väldigt mycket. Och det skulle tydligen kunna sitta i några veckor till och med, tror jag. Vi får se. Papper och sen så verkar det också vara någon plast på då. Vi ska se ifall det finns någon öppning eller ifall tanken är att man ska rulla ut den. Här verkar det finnas något. Och det är väl superbra för att skydda mattan. Här är den då. Nu ska vi se. Skickar jag bort. Jag hoppas inte det syns i bild längre. Vi vecklar ut den. Kanske ska lägga undan saxen. Jag hoppas hela mattan blir med i bild. Och det är det här då som jag menar med att den rullar ut sig lite. Men det var inte så mycket som den med vissa andra och det här brukar lägga sig efter ett tag. Det jag brukar göra är ju att rulla den åt andra hållet. Men
första anblick då så känns det verkligen som att den har bra grepp. Och det är ju det som jag tycker är absolut det viktigaste, just att den har ett bra grepp så att man inte glider runt massor. Det är ju lite olika också beroende på hur mycket man svettas och så. Men det är viktigt att man både kan få grepp när man är varm och svettas och även kan få grepp när man inte gör det. Det är ju lite olika beroende på hur bra grepp det är då. Jag kan ju uppleva med Lifeform yogamattan att ifall man inte är lite fuktig om händerna att det kan vara lite sämre grepp ibland. Men det är nog mer när man har använt dem väldigt, väldigt länge och jag antar att det kommer bli samma sak med den här yogamattan. I då yogamattan så ska det vara ringar för att man ska kunna veta vart man ska placera kroppen. Och det här är någonting också som jag läser rätt mycket om är ju att de här ringarna, tanken är ju att man inte ska behöva titta när man sätter ner händerna och fötterna utan att man ska kunna känna då med hjälp av ringarna beroende på vilken position man är. Jag är lite skeptisk till det med tanke på att de här är inte jätteupphöjda. Vilket också skulle kanske vara lite jobbigt ifall de hade varit. För då kanske det skulle vara ett störningsmoment istället. Att man känner att man har handen på någonting. Alltså som tar emot då istället. Men jag tycker nog att själva färgen och så var superfin. Om man kollar väldigt noga på mattan, nu syns ju inte det för er där, så syns det ju att den är med lite skrynklig nästan. Jag vet inte om det är tanken eller om det kommer gå bort med tiden. Jag kanske får göra en ny recension när jag haft den här ett tag också, just för att uppdatera er om vad jag tycker. En jättefin färg, verkligen. Den såg lite mer rosa ut på bild faktiskt tyckte jag. Men jag tycker fortfarande färgen är jättefin. Ja, superkul. Själva tjockleken känns tjockare än Lifeform-mattan, vilket jag tycker är skönt. I och med att jag kan tycka att den här kan bli lite hård ibland, just i vissa positioner. Jag kan ha lite känsliga knän och så. Och då så är det ju skönt med lite tjockare matta. Den här är ju supertjock istället, men ifall du har sett min andra recensionsvideo utav yogamattor så tycker jag att den här är allt för glidig. Även ifall jag har saltat som man ska göra så tycker jag fortfarande att den är för glidig. Den fungerar jättebra ifall man inte svettas, men så får man börja svettas lite så glider man. Och det är lite olika vad folk säger där ute. Vissa säger att man kan nöta in dem, vissa säger att man inte kan utan att man fortfarande är glidig. Så ja, men den kan du i alla fall se där eller där. I något av hörnen så kan jag länka till den. Så att du kan kolla in vad jag tycker om mina andra yogamattor. Nej, första anblick, supersnygg. Jag kan lägga till lite information nere i fältet så ni kan läsa lite om den. Jag tycker att vi testar den och ser efter vad jag tycker. Så jag tänkte att nu gör jag ett litet kort yogapass. Bara testa lite hur glidet funkar, hur det fungerar med de här ringarna kanske. Frågan är om jag har den åt rätt eller fel håll. Jag antar att det här är framåt, så jag kör väl huvudet hit. Och sen så efteråt så kan jag berätta lite mer vad jag tyckte. Flyttar om dem så länge och så kör vi en liten snabbspolning nu då.
då väldigt kort yogapass, men jag fick lite mer uppfattning om vad jag faktiskt tycker om den. Det första som jag tänkte på var att det är otroligt bra grepp. Den här glider du inte på. Även de stunderna som jag kanske ville glida med fötterna, när jag rullar över fötterna från kanske en planka till en nedåtgående hund, eller från en uppåtgående hund till en nedåtgående hund. När jag försöker rulla över fötterna, det gick inte att glida någonting, för då brukar jag vilja försöka glida bak med foten lite, så att jag kommer lite längre bak med foten. Men det gick inte. Men jag tror att det är en vanlig sak, och jag har för mig att Lifeform yogamattan var så i början också, att den är väldigt liksom, det finns inget glid i den. Vilket är också bra, för det gör ju att vi inte ramlar i vissa positioner där vi behöver att det inte ska vara något glid. Det andra som jag tänkte på var att den låter väldigt mycket. Jag vet inte om kameran uppfattade det, men i så fall så klipper jag in ett klipp. Annars så kan jag säga att lätet var väldigt som gummi. Jag vet inte om det stör mig så mycket. Vi får väl se om det stör mig i framtiden, men det kan vara någonting som är bra ifall du är känslig för ljud att veta i alla fall. Annars är greppet otroligt, verkligen otroligt. De här ringarna gjorde ingenting för mig överhuvudtaget. Jag hade hoppats på att i och med Lifeform yogamattan att du ser vart du ska sätta händer och fötter, så tyckte jag inte det var lika tydligt att man såg det här heller. Det kan vara en vanlig sak, men min förhoppning var ju lite att man skulle kanske kunna göra yoga och blunda och kunna känna vart man sätter händer och fötter, vilket ju faktiskt är lite som de marknadsför med. För även ifall du har då Lifeform yogamattan med linjer som du kan sätta händer och fötter, så kan det bli att man blir lite för inriktad på linjerna. Att det blir att man tänker mer på att placera kroppen rätt på linjerna än att faktiskt andas och göra ditt yogapass. Så på det sättet så skulle det vara skönt att ha en matta där man kan känna istället, och det är inte lika tydliga linjer hur du ska ha kroppen. Men för mig just nu gjorde det ingenting. Jag tyckte också att de syns väl lite smått, men jag tror att det är i och med att den är inte samma färg hela heller, så kanske det är att den inte syns lika mycket. Jag vet faktiskt inte. Annars kanske man skulle kunna titta på den också och ha ett ungefär hum vart du ska sätta händer och fötter. Men jag tyckte det var lite otydligt. Överlag då så tycker jag att det är en riktigt bra yogamatta. Greppmässigt, tjockleksmässigt så kände jag också att det var bra för knäna och även för armbågarna när jag gick ner i delfinen. Det kan jag också känna ibland. Speciellt på mina bäckenben så brukar jag känna när jag ligger på mage att det blir väldigt, väldigt hårt. Så det tyckte jag faktiskt att jag inte kände med den här. För ibland brukar jag till och med ha någon så här extra under, att man viker yogamattan dubbelt eller har någonting annat som stötdämpning för just knän eller armbågar och så. Men det behöver man absolut inte med den här. Så jag tycker att det är en superbra yogamatta. Men kanske inte för det priset. Nu tycker jag i och för sig att Lifeform yogamattan också är extremt dyr, men jag tycker ändå att i första anblick när jag testade Lifeform yogamattan första gången så tyckte jag ändå att det var mer en wow-upplevelse i och med att det var lite nytt med linjer och så, och att de hjälper mig verkligen. Den här kände jag att absolut, men kanske inte för det priset. Men jag tycker fortfarande det är en väldigt bra yogamatta. Just, det glider inte, den är tjock, den är snygg och det finns liksom, det är väldigt mycket plus i det. Nackdelen, den låter, den luktar. Ringarna kanske inte gav mig riktigt det som blev utlovat. Men jag kommer absolut fortsätta att använda den.
Jag ser nu också, som jag sa innan, att ett hörn är lite rundat här. Jag vet inte riktigt om det finns någon anledning till det eller ifall det är designmässigt. Men kanske inte för det priset. Jag vet att deras andra matta är mycket, mycket billigare. Jag skulle nog köpa den istället ifall jag just vill ha en Lululemon och inte lägga det priset. Men kanske nästa generation av de här blir mer avancerad och du kanske känner det mer. Har du väldigt känsliga händer och fötter, då kommer du nog känna det här absolut. Och man känner det när man drar över så här. Men jag kan inte riktigt förstå hur man ska kunna känna på fötterna, i alla fall när man gör yogapasset. Att sätta fötterna där. Eftersom det inte ens går att bara dra över fötterna i mattorna så att man verkligen fastnar. Så hur ska du kunna sätta fötterna där samtidigt som du inte ser vart du sätter fötterna? Till exempel ifall du vill blunda och göra ett yogapass. Nej. Det var det i alla fall jag tyckte. Jag hoppas att ni tyckte det var kul med en recension. Om det blir bra bild, bra ljud och jag gillar den här videon så kanske jag gör någon mer recension senare. Som sagt, jag är lite av en prylnörd så jag älskar yogamattor, så dyker det upp någon mer yogamatta på marknaden som jag skulle vilja testa så kommer jag nog att köpa den i alla fall. Så får vi se om jag gör en recension också om den. Men jättekul att testa på det här och som sagt, gillar du den här videon så lämna gärna en tumme upp eller en kommentar. Om du inte gillar den, lämna en tumme ner. Men skriv också jättegärna varför du inte gillar den så jag vet vad jag ska göra för att förbättra videon till nästa gång. Och tack igen för att du har tittat.